idrottsdag i djungeln. Det var snart dags för djungelspelen och alla djuren tränade ivrigt. Eller nästan alla djuren. Sengångare såg lugnt på från sin gren. Han rörde sig inte särskilt mycket. Apa svingade förbi. Titta på mig, sengångare. Försök att fånga mig. Sengångare såg på medan apa försvann bland träden och suckade. Han såg lemurerna löpa, pantrarna skutta och orangutangerna med sin djungeljonglering. Och sengångare slöt sakta, sakta, sakta sina ögon. Du kan inte fånga mig, sengångare, skrattade apa. Sengångare såg på när apa snurrade runt på grenarna och svingade iväg mot laguttagningarna och suckade. Schakal såg på medan varje djur gjorde sitt yttersta. Hon valde apa först eftersom apa alltid vann. Ingen valde sengångare. Det fanns inget lopp i att bara hänga runt. Laget jobbade hårt. De ville alla verkligen vinna djungelspelen. Jag kommer vinna, ropade apa. Ingen kan fånga mig. Alla djuren såg på apa och suckade. Efter en lång och röstlös natt gick solen till slut upp och med den kom de tävlande lagen. Djungeln myllrade av all sport. Sakta flyttade sig sengångare till en annan gren för att se på medan tigrarna slog kullerbyttor, tukanerna dansade tango, elefanterna fnös och grodorna hoppade, studsade och skuttade. Snart var det bara ett lopp kvar. Det kommer vara lätt som en plätt, sa apa medan han förberedde sig. Jag är snabb som vinden. Ingen, jag menar ingen, kan fånga mig. Apa sprang från kvist till gren till lian och svingade sig snabbare och snabbare. Alla hejade på medan avståndet blev längre. Apa hoppade och fick tag i trädets högsta gren. Knak! Grenen var inte tillräckligt stark. Sengångare reste sig sakta, sakta, sakta stod han upp på sin gren. Han sträckte på sina långa armar och så... Swish! Alla hurrade när sengångare äntligen fångade apa.